Uppgift 25 eller 26, utredande uppgifter här nu då. Du ska bestämma extrempunkternas koordinater. För kurvan är lika med y är lika med x upphöjt till 3, och därmed a x upphöjt till 2, och därmed 3. Där a är en konstant. Bestäm maximi och minimipunktens koordinater med hjälp av första och andra derivaten, då a är lika med 3. Alltså a är lika med 3. Då har vi y' är lika med 3x upphöjt till 2, och därmed 2ax. Och sen har vi y bis är lika med 6a, och där är 6x menade jag, och därmed 2a. Så. Okej. När y' är lika med 0 så har vi 3x upphöjt till 2, och därmed a är lika med 3 så har vi 6a. 6x menade jag. 2 gånger 3 där ju. Där. 2 gånger 3. Så 6x är lika med 0. Så har vi 3x. 3x. Och därmed 2. Är lika med 0. Så har vi x av 1 är lika med 0. X av 2 är lika med negativ 2. I den där. Okej. Det ska vi testa. Så har vi i. Bis. När x är 0. Så har vi den här nu då. Så 6 multiplicerar vi nu med 2. Så 3 med 1 multiplicerar med 3. Det här är större än 0. Så har vi max. En minimi där. Där var det större än 0. Så y bis är lika med negativ 2. Så får vi 6 multiplicerar med negativ 2. Och där är med 6. Och det här är mindre än 0. Maximi. Nu ska vi titta nu då. Om det går. När a. Nej. Vi ska titta då maximi. I av 0. Det är den som vi ska titta. Om det är minimi. I av 0. Så ser vi. Har vi. 3 bara. Därför den här är 0, den här är 0. I av negativ 2 så har vi negativ 2 upphöjt till 3. Och därmed a är 3 multiplicerar med negativ 2 upphöjt till 2. Och därmed 3. Så har vi 27 negativ. Den här blir 4 plus 4. 3 gånger 4 är 12 menade jag. Nej. Fel. Nej. Förlåt. Vad blir det? Negativ 8 ska det vara. Och därmed 12 den har ju. 4 gånger 3. Just det. 3. Så har vi 7. Så har vi maximi. Punkt. Då har vi. En negativ 2 och. 7, förlåt för den, de skriker ute. Minimi. Punkt. Då har vi 0 och 3. Okej. Den andra punkten är, välj själv andra värden på A, även negativa tal. Negativa. Och försök formulera en slutsats om extrempunkternas koordinater. Vi kan räkna. Vi hade ju a är lika med 3. Vi kan prova med när a är lika med. Ja, negativ 2, 3 säger vi. Alltså det spelar ingen roll kanske. Vi får se. Så har vi i är lika med x upphöjt till 3. Subtraherar med 3. X upphöjt till 2. Och därmed 3. Det var min funktion. Så i bis, i prim är 3x upphöjt till 2, och därmed, jag subtraherar med 6x. I bis blir det, vad blir det? 6x subtraherar med 6. Nu ska vi titta på den, så har vi 3x upphöjt till 2, subtraherar med 6x är lika med 0. Så har vi 3x också, så har vi x subtraherar med 2 är lika med 0. Så har vi 3x
två funktion har vi x sub 1 är lika med 0 och den andra två funktion, två värde säger jag, förlåt, x är lika med 2. Så då ska vi testa y bis 0. Det är y bis 0. Här är vi. Så den blir negativ, så mindre än 0. Då är det vår maxim istället. Y bis 2. Så har vi, den här är positiv och den där är negativ, så det är större än 0. Så vi har minimi. Okej. Så har vi i av 0, det är fortfarande 3. I av 2, då har vi 2. Här är det. Så har vi 2 upphöjt till 3. Så 3 med 3 multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Och där med 3. Så 8, alltså 3 med 12 och där med 3. Då har vi, den här är 11, har vi negativ 3. Mm. Så vår maximipunkt här nu då, vi skriver här bara nu. Vår maximipunkt är 0 och 3. Sen vår minimipunkt är 2 och negativ 3. Ska vi testa när a är precis 0. Så har vi y är lika med x upphöjt till 3 och därmed 3. Så y prim är lika med 3x upphöjt till 2. Y bis är lika med 6x. Då har vi 3x upphöjt till 2 är lika med 0. Här. Så har vi x är lika med 0. Och sen har vi när i bis är lika med, när x är lika med 0, så har vi i bis 0, det är 0 också. Och 0 kan ge oss teras. Men vi måste testa. Mm. Så om vi testar där nu då, här har vi x och sen y prim. Titta här. När vi har x är 0, då har vi y prim är 0. Och sen om vi har x är negativ, vi ska använda den här. När vi har x är negativ, det är positiv y prim. När vi har x som är positiv, det är också positiv. Så ser ni att där är upp bägge två. Så det här är teras. Så istället 0 och 3. När a är 0 så är det teras. Okej? Och då, vad säger den tredje? Undersök om din slutsats även gäller i det allmänna fallet med kurvan y är lika med x upphöjt till 3. Ska vi titta nu då? Så har vi y är lika med x upphöjt till 3 och därmed ax upphöjt till 2 och därmed 3. Ja, vi har visat redan att när fallet är a är lika med 0, då är det redan teras. Men vi får se. Så har vi i prim är lika med 3x upphöjt till 2 och därmed 2ax. Och sen har vi y bis 6x och därmed 2a. Okej. Okay. Då har vi 6x och därmed 3x upphöjt till 2 och därmed 2ax är lika med 0. Så har vi 3. Nej, x är det. Gemensam faktor, inte 3. X. Så har vi 3x och därmed 2a. Gemensam faktor är x är lika med 0. Så har vi x är lika med 0. Den första, och sen vi har 3x är lika med negativ 2a. Sen x är lika med negativ 2a dividerat med 3.
Och det är den som vi ska testa om den som vi har fått här gäller. Okej? Okay? Mm? Då har vi. A är större än 0. Det är den som vi ska testa nu. Så vi har i. Ibis. Ah, innan jag gör det. Förlåt. Jag ska bara förkorta den här. Ibis. Är därmed 6 multiplicerar med x är negativ 2a. Dividera med 3. Är därmed 2a. Så den här blir negativ 4a. Är därmed 2a. Ja, givetvis. Nu är vi redo. När a är större än 0. Så har vi givetvis. Är lika med. Den här blir negativ. Större än den där. En positiv. Så det ska vara större än 0. Det betyder det. Minimi. Nej, vad säger jag? Vad är större än 0? Det är mindre än 0. Den här är negativ och den här är positiv när a är större än 0. Så det här är mindre än 0. Då har vi maximi. Så vi tittar. När a är lika med 3, alltså större än 0, så hade vi maximi. Som är andra x då. Det vill säga när i bis, den här är när x är 0. Vi har ingen 0 där. Det betyder att den här när x är 0, då har vi minimi istället. Ska vi testa när a är mindre än 0? Så har vi testar. Ibis är lika med negativ 4a är därmed 2a. Så har vi så negativ 4 multiplicerar negativ a betyder det. Så har vi 2 multiplicerar negativ a. Och den här blir positiv. Det är större än 0. Så har vi minimi istället. Minimi. Okej? Okay? Vad händer när a är lika med 0? Så har vi i bis är lika med negativ 4a och därmed 2a det är lika med 0. Då den ger oss teras. Men vi ska titta det också. Ja, vi ska titta det också. Okej, okay, så har vi i prim är lika med 3x upp till 2 är därmed 2ax. När a är lika med 0 så har vi i bis är lika med 3x. I prim. Förlåt. I prim är lika med 3x upp till 2. Det vill säga när jag har x och i prim där. Då har jag x är 0. I prim är 0. Här. Den där är vår referens. Så det spelar ingen roll. När jag har till exempel x är negativ. När a är 0, då här är min i'. Så när x är negativ, det här är en kvadrat så aldrig blir negativ. Så det blir plus där också. Och här är plus där också. Ser vi att den här är där. Okej? Okay? Nu ska vi summera. Skriver vi svar här nu då. När a är lika med 0, då har vi 0 och 3, alltså när x är 0, som är teras. När a är större än 0, då har vi 0 och 3, som är, vad blir det? När a är större än 0, där, då har vi 0 och 3 som är minimipunkt. Här. Därför vi har en maximi där. Det betyder den här blir minimi. Det har vi gjort också innan. Och x som är negativ 2a dividerar med 3. Och naturligtvis y som är maximi. När a är mindre än 0,
Då har vi 0 och 3 som är, vad heter den då? Maximipunkt istället. Varför det? Därför att vi har negativ 2a dividerat med 3 i som vår minimipunkt. Därför att vi har en tredjegradsfunktion kan se ut så här. Så vi har minimi och maximi. Okej? Eller den kan se ut så här. Så. Det finns maximi och minimi. Inte både och tillsammans. Eller det kan hända så här. Så. Så har vi teras. Jag skulle ha gjort att 0 och 3 som är minimi och maximi. Jag gör det så att det blir lite mer. Förlåt av det. Lite mer riktigt ju. 0 och 3. Så har vi här. 0, 1, 2, 3. Här är det. Så det första är teras. Så det kan hända så här. Så. Den planar lite så. Och sen går till fortsätta. Och den andra. 1, 2, 3 där. Minimipunkt, så det kan hända så. Och sen maximera det. Okej, okay. Och sen gå ner igen. Och den tredje möjligheten är 1, 2, 3 där. Och där är maximi. Sen den plan, att den går ner och sen går upp igen. Så.